Alltså, åh herre. Är det mina första ord idag? Herregud. Och jag vet inte riktigt hur. Alltså, har ni någon gång gjort så här? Du vet, när ni sitter i en bil någon gång, har ni någon gång när ni har suttit i en bil gjort så här konstiga grejer? Alltså, jag menar mer så här, ni ska åka långt, långt som fan. Och det enda sättet för er att ha lite hyfsat bekvämligheter är att göra massa konstiga grejer. Typ som att sätta upp en tröja typ i den här man håller i, och så sätter man den runt halsen. Det lät jättefel, men man sätter den, så kan man liksom, ja, you get the point. Ungefär så är det just nu för mig. För att jag har satt upp min kamera helt åt, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara detta. Jätteskumt i alla fall. Jag kan nog till och med visa det här. Ser ni någonting? Det vet inte ens jag själv. Men ja, så där ser det ut just nu. Men jag hade en plan så här, va, att jag vill att ni som kollar på mina videos, den här videon då alltså, kommentera det mest dummaste ni har gjort. Som ett exempel då då. Igår så hade jag, skulle jag göra rostade mackor då. Och var klar med mina mackor. Brödrosten stod ju lite snett då. Så jag vill ju att den ska vara den ska vara. Och jag har sån här brödrost med två hål. Inte som... Vilken brödrost hade två hål, Conny? Ja, i alla fall. Så stod brödrosten lite snett. Så jag tar ju min hand och kör ner den i ena hålet. Och tar tag i den för att trycka in den. Och det gjorde så jävla ont. Men det blev ingenting, eller? Jag är safe. Jag är så här superhuman. Men fan vad ont det gjorde. Jag känner mig så fruktansvärt dum i huvudet. Så det är sådana berättelser jag vill ha. Så gå och kommentera. Så om ni undrar var jag är på väg, så är det till min andra lägenhet just nu. För jag ska besikta den ska jag göra. Så jag vet fan hur det ska gå. Vi får se vad hon har att säga om den. Om jag har städat fint eller om jag inte har städat fint. Nej, för jag tänkte ju i så fall, ifall ni kommenterar era sådana här idiotiska grejer som ni har lyckats göra, så kan jag göra en video på det nästa gång där jag läser upp, ja men era sådana idiotiska grejer som man, när hjärnan släpper och man gör någonting som man ångrar. Är ni med? Precis. Men kör om då, din jävla lax. Hej hej. Ja, ni som har sett den här blåa faran som jag har, den här lilla bettan. Skrothögen nummer ett. Den är så dålig så att jag är förvånad att den fortfarande rullar framåt. För så pass dålig den är, så borde den typ rulla bak. För den är sämst, den här lilla saken. Den, alltså, det är som att du tagit en chokladbit, lagt den i solen i 20 timmar. Så dålig är den. Så nej, jag behöver liksom en ny bil, känner jag. Har ni några tips på bilar, så kommentera det där nedanför. Så kan jag kolla in dem. Förra veckan så var jag på Biltema. Och fy fan vad kul. Då så skulle jag köpa två kokt korv. Biltema korv! Så stod jag i kön och så frågade jag de som var framför mig då ifall de stod i kön. Och ja, det gjorde de. Så de två barn, eller två pojkarna som stod framför mig då, de kände ju igen mig från YouTube då. Och så de frågade om jag var Skating TV. Och självklart så är jag ju det, såklart. Så de ville ha bild. Och man ställer ju upp, eller hur? Det gör man ju. Så jag tog bild samtidigt som jag beställde kokt korv. Wow, här regnade det i alla fall. Och det var en otroligt speciell känsla att göra det. Så shout out till två som var på Biltema nu, om ni ser på denna videon, det vill säga. Hej! Alltså, jag är ju sugen på någonting. Typ en milkshake. Fy fan vad gott det hade varit, va? En bananmilkshake. Eller typ någon annan milkshake som vi gör. Har ni också något sådär to go to när ni är sugen på någonting? Typ choklad eller chips eller någonting. Jag personligen älskar ju chips, men mitt ansikte gillar verkligen inte att jag äter chips. Vad nice. Vad fan glor du på då? Ja, det är en kamera som sitter där. Wohohoho! Herregud! Att den kameran fortfarande hänger där, det är ju helt galet. Ja, hopp!
Det är Robin Hood jag vill ha. Hallå Hamsta. Hallå Cody. Men jag vet att det är en kamera som hänger där. Har du aldrig sett en kamera innan eller? Då har vi besiktat lägenheten och den gick igenom. Pew, pew, pew. Och så förverkerier och allting. Åh herregud. Fan vilken bra tisdag va? Fan vad nice. Ja det är skönt. Skönt. Skönt att veta om att allting är fixat. Det var lite små grejer kvar att fixa i lägenheten nu när hon var där. Och hon kollade den. Men det gick ju snabbt att fixa. Det var bara såna här små grejer jag hade glömt själv. Så, men vadå? Vi alla är människor och vi kan glömma. Liksom allting är inte svart och vitt. Kan vara grönt och lila och blått med. Men du kan ju inte köra ut precis framför mig. Det förstår du väl. När man är barn så säger ju vuxna att man inte ska springa runt och alltså här, springa i, ja men typ skolan, inte springa i korridoren och sånt. Eller hur? Det är inte bara jag som har hört det, antar jag. Och det var ju så här när jag var mindre. Typ när jag gick i, vad fan gick jag i? Sjuan. Hur gammal är man då? 13? 14, 15. 16. Ja men, ja det kan stämma. Ja men något sånt. Så har man ju sån här uppehållsrum i skolan. Och som man sitter där och inte gör ett skit på. Man väntar bara på att lektionen ska börja. Men i alla fall. Och så var det en massa tjejer då. Eller flickor rätt sagt nu då. Som sprang runt. Vi hade liksom. Så här är ett stort rum. Och sen är det två in- och utgångar då. Som man kan gå in och ut. Från två håll. Och de sprang liksom runt den här jävla ingången och utgången då hela tiden. Så här fram och tillbaka. Runt. Vid den här åldern så var jag ju skit kort. Jag var ju typ ett spädbarn brett och ett spädbarn högt. Alltså vi snackar kort. Och jag vägde säkert typ minus 40 säkert också. Sprang de runt. Och jag stod väl fel eller någonting. Så den här rubbitjejen till flicka då. Sprang ju rakt in i mig. Och jag skojar inte när jag säger att jag bokstavligt talat flög. Jag flög liksom, I believe I can fly. Typ, ungefär. Och jag flög rakt in med huvudet i kanten utav de här jävla skåpen som alla har. Och tänkte inte mer på det för jag är hård så. Som det gör. Jag är tuff. Men, nej det är jag inte. Nej jag tänkte i alla fall inte mer på det. Och så jag stoppade upp handen så här och kollade så bara blod över hela handen. Så jag gick ju hem till min mormor först då. För att jag blödde liksom i huvudet. Hallå eller det är liksom, jag kunde inte vara i skolan. Det förstår ju vem som helst. Kom hem till mormor och hon säger nej du får gå hem till pappa. Och det var inte alls långt. Det var kanske, vad var det, 800 meter kanske. I alla fall så jag fick ju fortsätta gå då med mitt jack i huvudet och allting. Och det är ju inte fräscht när det liksom droppar blod så här. Alltså jag kommer hem till pappa då och ja vi åker upp till akuten då för att ja det blöder ju. Men du kan ju inte stanna mitt i vägen förstår du väl va? Då åkte vi upp till akuten då och hon kollar mitt jack i huvudet och sånt. Jag behöver inte sy. I den här perioden av mitt liv så hade jag mössa konstant. Jag har bytat upp mig till keps nu som ni ser. Men i alla fall jag hade jättelångt hår och mössa. Alltid. Och att ta av mig mössan i skolan var big no. Det hände liksom inte. Det går inte. Och då säger den här sjuksköterskan då att de kommer behöva häfta mig i huvudet. Med en sån häftapparat så. Ja det var ju jättetrevligt så. Det tänker man ju inte så mycket på. Och så säger hon du får ta mössa på dig. På jag vet inte vad det var. Två veckor kanske. Och det var ju nästan värre än mitt sår i huvudet ju. Så när hon häftade ju mig i huvudet och så missade hon den så hon var ju tvungen att ta om en. Och det var ju otroligt jävla skönt. Fy fan vad en snygg bil! Hej, välkommen till Gobrotastella. Jajamän, vad har ni för milkshakes? Vanilj, päron, jordgubb och choklad. Ta en mellan vanilj. Mellan vanilj, något annat? Nej, det är bra så. Tack för att du kom fram. Ja, tack. Jag kommer fram. Fan vad gott det här ska bli va? Tackar. Nej, det kan stängas. Samma. Hoho.
Jag kan inte göra tre saker samtidigt. Åh, vad gott! Så med det sagt, det får vara slut på den här videon. Hoppas ni tyckte om den. Glöm inte bort att gilla och dela och lämna like. Gör vad ni vill. Så länge ni prenumererar på kanalen så är jag nöjd. Men ni får helt enkelt ha det riktigt jävla bra tills nästa gång. Ska jag köra hem nu. Så ni får helt enkelt ha det bäst liksom. Peace out! Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand.